Då kommer vi arbeta med lite dåtid och nutid, någonting som är viktigt när man ska skriva berättelser. Och vi kommer att arbeta med det idag, och man brukar kalla det för att man skriver i olika tempus, dåtid och nutid. Börjar vi med att titta lite på presens, som är någonting som man kallar som händer just nu. Jag läser. Och är det någonting som har hänt tidigare så kallar man det verbet för ett preteritum. Det har hänt tidigare. Jag läste. Så presens, det är det som händer just nu. Preteritum har hänt tidigare. Ska vi kolla på den här tabellen? Jag kastar. Presens har hänt nu. Jag kastade. Hände tidigare. Jag simmar. Jag simmade. Kommer du ihåg? Jag kastar. Jag kastade. Jag rullar. Jag rullade. Jag leker. Jag lekte. Då vänder vi lite på det. Här är någonting som har hänt tidigare. Jag sprang. Jag springer just nu. Gör jag det. Jag jobbade. Hände tidigare. Jag jobbar. Då gör jag det just nu. Jag sparkade och jag sparkar. Så kom ihåg det. Presens händer just nu. Preteritum, det är det som har hänt tidigare. Då tittar vi på första arbetsbladet som ser ut så här. Då har du en kolumn med presens, det är det som händer just nu. Och preteritum, det som har hänt. Då har jag strukit under verb här i varje mening. Ett verb i varje mening. Här ska det stå. Plaskar ska vara understruket. Då tar du och stryker under de verben. Sjunker där till exempel. Och så skriver du också sjunker här. För det är någonting som händer just nu. Stryker under sitter. Skriver sitter här i presenskolumnen. Stryker under tittar. Skriver tittar här. Stryker under plaskar. Skriver plaskar. Stryker upp far. Far upp. Det är någonting man gör just nu. Stryker under far och skriver det här. Och stryker under, flyger och skriver det här. Nu ska vi testa att göra om det här. Presens sjunker, händer ju just nu. Men om det hände tidigare så säger man sjönk. Jag sjunker just nu. Jag sjönk tidigare. Jag sjönk igår. Jag läser just nu. Jag läste igår. Jag sitter just nu. Jag satt igår. Så fortsätter du och jobbar en stund med det. Pausa filmen och jobba vidare. Samma sätt ska du göra här. Här ska du göra om från presens. Någonting som händer just nu. Skär. Beata tog en brödkniv. Och så ska du skriva in det här ordet. Men du ska göra om det så det är dåtid. Det är något som har hänt. Här är ju någonting som händer just nu. Skär. Beata tog en brödkniv och skar en skiva av brödet. Det är någonting som hon har gjort. Gör om det här verbet som står här till någonting som har hänt. Så det passar in i meningen. Jo, jag har visst. Och då ska det inte vara ordet stryker. För det händer ju just nu. Jo, jag har visst strukit. Min skjorta. Penny. Och då ska det inte vara snyter. För snyter händer just nu. Utan du ska göra om det till någonting som har hänt. Penny snöt sin näsa och torkade tårarna. Så pausa filmen och jobba klart med de här meningarna. Då är vi framme vid facitsidan. Då tar ni fram ert första arbetsblad igen. Och så rättar ni där. Pausa filmen och så rättar ni och fixar till det som inte stämmer. Här är facit på nästa sida. Så pausa filmen, titta vad jag har skrivit och rätta det som ni har gjort. Rätta till det som är fel. Bra jobbat!